I should have told someone this before, but I couldn't. She lied to me and I didn't see it. That's what people do. Netflix brukar ju vara rätt hemliga med sina siffror. Vet du hur Young Wallander har slagit internationellt? Nej, det vet jag inte. Jag har inte frågat. Jag har bara hört och förstått att den har gått som tåget. Liksom. Och att Wallander har en stor trogen publik. Mm. På många platser i världen. Europa, liksom, brittiska öarna och Tyskland, Belgien. Liksom och även Turkiet och Frankrike och sådär. Det finns en stor publik för Wallander och de hittade uppenbarligen den här serien också. Mm. Det är kul. Är det folk som känner igen dig för rollen liksom? Ja, absolut. Sen är jag så här, om jag går på ICA i Sverige liksom, så känner folk igen mig för olika saker. Och det kan vara möjliga eller allting på en gång. Men det var, jag märkte det när jag var i England och sådär, så de gillar ju Wallander, så det var en del som hade sett det liksom. Ja, om man kollar på den andra svenska stora kriminalserien så är det ju Beck, och där har ju Peter Haber kört nu snart rollen typ 50 filmer eller vad det är. Han måste liksom närma sig något slags världsrekord. hur är det med dig? Alltså, ser du Wallander som en långkörare för din del? Jag kan ju inte vara ung hur länge som helst. Eller det vore kul om jag spelade unge Wallander när jag var 70. Det vore läckert. Men nej, jag vet inte. Jag är gärna Wallander om och om igen. Alltså, det är en otrolig roll att få göra. Och en häftig utmaning att göra på engelska också. Jag har aldrig haft den typen av drömmar eller fantasier om att bli någon internationell stjärna. Men när tillfället bjuds så måste jag säga att det är otroligt kul att få möta människor från andra delar av världen och framförallt den utmaningen som det är. För det känns verkligen som att jag är ute och balanserar på slak lina. Så. Ja, men det gör det. Hur tänker du då? Eller vad, nej, men vad menar du? Vet, jag förlorar en stor del av min talang. Har att göra med intuition och närvaro och liksom improvisatorisk förmåga och sådär, snarare än att jag är en väldigt strikt skådespelare som förbereder mig noggrant. Det gör jag inte, jag förbereder mig mentalt och känslomässigt, men sen när jag är på plats så vill jag bara vara där liksom. Och det gör det svårare för mig och spela på andra språk. Mm. Jag har prövat både engelska och ryska och sådär. Och jag känner att det är liksom en vital del av min talang eller personlighet stympas liksom lite grann. Men å andra sidan har jag märkt att det kräver annat av mig. En annan stringens typ i mitt skådespeleri och en annan förberedelse och så. Och vem vet, det kanske lär mig att ta mig till nya platser. Jag tänkte säga nya höjder, det vet jag inte, men nya uttryck typ. Hur är det att se sig själv dubbad? Har jag aldrig gjort. Har du inte gjort det? Du vet att du kan göra det, va? Du kan gå in på Netflix och slå på Young Wallander på flera olika språk. Med tanke på hur jobbigt jag tycker det är att se mig själv så kanske det är lättare att se det när det är dubbat. Ja. Ja. Tack för tipset. När blev du starstruck senast? Ja, jag blir ju inte starstruck så ofta tror jag. Men jag har jobbat med Hugh Laurie i den här Avenue 5. Blev jag starstruck? Ja, det måste jag ju säga att jag blev. Men det är mer typ... Det är mer med känsla så här. Vad fan händer? Alltså, vem lyckades jag lura för att ta mig hit. Alltså, det är mer så. Det är inte så här, jag vet inte vad jag ska säga liksom, utan det är mer som att så här, hur tog jag mig hit? Vem lurar jag på vägen? Liksom? Jag fattar. Det är inte liksom så här, bara, oh shit, där står. Nej, som att tunghäft och så. Nej. Nej. Nej, det tror jag inte. Jag ska tänka. Men... Jo, men nej.
Ja, men jag kan bli lite så ibland när jag, som när jag skulle spela mot Reine Brynolfsson i den här En kunglig affär. Då kände jag att det här är den bästa skådespelaren jag någonsin har spelat mot. Du vet, det är den tyngden som han har. De hundratals kilo som han väger i den rollen. Liksom. Och när jag tittar in i hans kolsvarta ögon så här, det kommer jag aldrig komma i närheten av. Och då där är lite på manschetten. Alltså. Lite. lite grann. Ja, det är lite grann. Ja, om vi fortsätter på det spåret då. Har du någon annan drömskådespelare att jobba med? Du får drömma hur stort som helst. Ja, men det kanske ska vara just en dröm ibland, tänker jag. Det finns ju så många, det finns ju liksom, vad ska jag säga, Meryl Streep liksom. Men jag vet inte om jag skulle vilja fläcka ner Meryl Streeps karriär med min närvaro. Eller Ricky Gervais, eller du vet. Du vet, det finns ju så jävla många troliga skådespelare. Ja, oh, herregud, vad ska jag börja? Harriet Andersson? Nej, jag vet inte. Nej, men Ricky Gervais och Avenue 5 känns inte så långt ifrån ändå. Nej, det är sant. Det är nog liksom as close as it gets. Det vore väl kanske... Ja, just det. Ja, men Ricky Gervais eller Judd Apatow. Kanske. Men det är mycket det här, alltså, när man rör sig i komedivärlden då ju. Ja, jag är egentligen ganska dragen åt det hållet, och att underhållning liksom och humor som i alla fall när jag tittar och tänker på vad jag tycker absolut mest om, så hamnar jag ofta i Girls eller liksom, vad ska jag titta på? Om jag kollar på typ Rami eller Dave på HBO eller jag gillar ofta att vara där någonstans liksom, eller Woody Allen eller ja, du vet. Ja, men då kanske du också skulle vilja jobba mer med. Ja, det skulle vara häftigt. Jag skulle väldigt gärna göra det även som skådespelare. Men vuxna människor är ju lite grann, det är väl lite grann i det universumet, och jag skriver själv på saker, och då tycker jag ofta att jag inte sällan så hamnar jag lite åt det hållet. Det har att göra med att hitta liksom en lite grann komisk, liksom drastisk syn på tillvaron typ. Om du skulle ge ett filmtips för kvällen? Oh. Vad var det senaste jag... Men jag såg Världens värsta människa senast på bio. Men man måste ju ta någonting också som ligger på de olika. Jag såg också den här som heter Kevadis Aida. Eller vad heter den? Ja, den var ju också ruggig. Det är väl två bra tips.